vi ändå är inne på att bygga avgasrör, vilket jag håller på med till moppen nu. Jag tänker inte avslöja allt för mycket, för jag vet inte om jag redigerar det här eller det först. Jag tror att den här kommer säkert laddas upp först. Men när vi ändå är inne på det området så tänker jag att jag kan visa. Jag håller på med annat än bara att trimma mopeder här. Det här är en avgasstos, eller en flakstos som den kallas, till en Komatsu 785 100 tons gruvtruck. Och problemet med de här, varför de går sönder, är att man har en pinnbult som ser ut så här. Som sitter, den ställer man på här, så, och så svetsar man den med en punkt från baksidan. Och så tror man att det ska hålla, men det gör inte det. Så det jag gör, det är att jag har en rundstång på 35 mm. Jag svarvar egna svetsmuttrar med M16-gänga i. Och sen har jag en rundstång 16 mm, det är bara en slipad axel. Det är inget värre än så, C45. Och så gör jag en M16-gänga i varje ända av den. Då kan jag gänga in den, och när den här blir sliten, vilket den blir när den används, så de blir slitna de här, då kan jag gänga ut den här, och så kan jag gänga i en ny sån här, och så kan vi köra vidare. Så det som normalt sett tar några timmar att reparera i fält, att börja svetsa tillbaka den här på rätt ställe, och den ska stå helt rakt så att det löper fritt allting. Om jag sätter de här svetsmuttrarna rätt här hemma nu när jag bygger om den, så kan vi sen byta de här på, alltså då tar det 20 minuter istället för 2 timmar att fixa det. Så i det stora hela så tjänar man ganska mycket på det här. Och det här är ett återkommande problem, de går sönder stup i kvarten de här. Så det är inte första sån här jag gör, utan det har fungerat faktiskt bra. Och för att ni ska få en bättre förståelse av vad jag menar, så är det så att den här delen sitter svetsad fast i flaket på trucken. Sen har man 4 skruvhål i den här. Så den här kommer skjutas in i röret, och så har man 4 pinnbultar som då går in i de hålen. På varje pinnbult sitter det en fjäder. Och så har man 2 muttrar på baksidan. Så när flaket kommer ner så kommer den trycka den här, den skjuter in den dit i lite grann, och den ligger och fjädrar ner mot maskinen. Så den sluter tätt, så då går avgaserna genom flaket, värmer upp flakkroppen, eller ramen vad man ska säga. Och det ser till att det inte fryser fast massa material i flaket. Så det är en viktig grej att ha. Och vad som händer om man inte fixar det här i tid, som vi hade att hända på jobbet, det är att till slut går alla de här av, och så ramlar den här ner, och så hamnar den i kläm mellan den där delen och mötande del på maskinen. Och så skrotar den grejer som kostar mycket mer än vad det här kostar. Så det ska vi inte göra, vi har provat på det en gång redan. Nu ska vi bygga om den här. Jag har redan gjort en. Det här är egentligen den första stosen som jag provade det här på, med en variant som jag gjorde i fält. Och det här är en M16 skarvmutter som jag har slipat ner så att en sån här fjäder kan löpa över den. Och så har jag svetsat den runt så här, och jag har svetsat den från baksidan och undersidan också. Så den där tänker jag inte bygga om någonting, utan den får vara som den är. Men de här andra 3, de måste byggas om. En avbruten kolvring. Det är den här som tätar här emellan, så den får vi ju köpa ny. Hålla fast den här på något sätt.
där pinbulten sitter ju där. Den hade behövt komma ut, jag ska byta ut den. Ja, vi drar den åt det hållet. Ser ut som att vi byter ut den där också, för de gängorna är ju körda. Man brukar oftast kunna lokalisera just var den är på baksidan om man slipar lite. Här verkar det finnas ett märke precis var den där är, så man vet var man ska borra. Det här är faktiskt den enda jag kan se tydligt. Sist jag gjorde det här så har jag ju borrat från baksidan. Men det är ju lättare att borra härifrån och pricka rätt. Jag har ju faktiskt långa borrar, så jag tror att jag ska borra härifrån den här gången. Man vill inte pricka fel med de där hålen, även fast jag gör så att det är lite spel där i. Undrar om det kan hjälpa. Borde vara ett 14 mm hål. Det här är en 14s borr. Man får den att gå i mitten. Ja, det händer någonting där i. Ska vi förborra. Tänkte jag skulle slippa spänna upp den här i pelarborren eller fräsen. Men jag är inte så säker på det längre. Det är inte så bara att borra genom slagg. Vi ser. Nyslipad borr. Om det funkar bättre. Men jag tror inte det. Jag tror jag måste komma in från baksidan på den här.
Den bara vandrar i sida. Nej, jag gör så att jag spänner upp den här i fräsen. Och så får vi det här exakt. Det spelar inte ens någon roll om jag skulle flytta de här, sätta nya på sidan om och inte ens bry mig om det här vars det är härdat och slagg och skit. Så det kanske är det jag gör istället. Svetsa igen det lilla hålet. Så där, nu har jag spänt upp rundmatningsbordet. Jag har fått flytta ut den lite grann. För att den här flänsen är så pass stor, den är 370 mm i diameter. Den här flänsen, så att fräsen är lite liten till det här. Jag har tagit lite mått. Jag har dubbelkollat, jag har trippelkollat till och med mina mått. För att veta bultcirkeln. Och jag vill använda egentligen de gamla skruvhålen, eller vad ska jag säga. Borra upp på samma ställe igen, för det kommer bli snyggare i slutändan. Jag ska se hur det går att borra det här som jag redan har försökt mig på här från andra sidan med handborrmaskin. Den är inte riktigt vars den borde vara. Så borren vill säkert vandra ditåt, men vi ska se om man kan dutta lite. Det ser ut att bli bra ändå. Den flexar lite grann borren, men det är inte sån precision på det här. Jag får nog slipa den där borren. Borren nu bara skrota. Varför jag ens fortsatte det var för att jag såg att den borrar ju, men nej. Undrar om det där är härdat när man har svetsat i det. Jag vet inte om det är härdat vars det är svetsat eller om den här borren bara inte vill vara med längre. För jag grillade den jävligt illa, men jag kapade bort typ 2 centimeter av den. Den andra sån här som jag har borrat igenom och gjort exakt det här jobbet på, den var inte alls så här. Det här var det hålet som var helt omöjligt med snabbstålsborr, och det skär som smör med det här.
Sticker man in de här så kommer man svetsa. Man fyller hela hålet här och så svetsar man runt utvändigt också. Så kommer den aldrig lossna igen. Jag misslyckades med en av de här. Nu har jag ju råkat gå in med avstickan för långt så den är lite liten. Så jag tror jag måste hålla den här ifrån så att den blir centrerad och sätta en punkt dit in. Jag tänkte punkta alla de här först. Och så prova med pinnbultar mot den här. Så att de faktiskt passar innan jag helsvetsar det. Det blir så långt man kan ta nu utan att sätta i stöd från dubbdockan. Men jag kan inte göra det för att den är alldeles för klumpig. Så då får inte svarvverktyget plats på sådana här små axlar. Måste komma in nästan 1 millimeter till. Det är sista grejen vi ska svarva. Jag vet inte om jag kommer kunna trava så här. Jag måste ha muttrar. Jag måste göra muttrar som har en M16 gänga men har mindre nyckelfattning. Så då passar det bra med de här M14 som satt där original. De återanvänder jag till det här. Så borrar jag ur dem. Och så gängar jag om dem bara. Ska vi bara svarva ner hörnen lite grann på muttrarna. Jag sticker in den där hela vägen. Så borde det inte behövas stöd heller.
Titta där. Superbra. Jag kan inte ha kameran närmare för jag har redan fått svetsstänk på flera kameralinser och förstört dem. Inte igen. Så, nu är det färdigsvetsat och den får svalna nu. Sen ska den upp i svarven och så ska den här ytan planas av. Sen är det färdigt. Då ska jag inte göra något mer där. Så, det var det. Jag måste säga att den här ESAB svetshjälmen jag har köpt för något år sedan, den är suverän. Jag har provat några olika Kempi, ESAB, Speedglass har jag provat också. Nu har det inte varit något top of the line. Alltså deras värstingmodeller kanske, men det är den här som jag har fastnat för. Vi körde A50 på jobbet och då köpte jag en A60 hem för att den, ja, det var den nya som hade kommit ut och jag är jättenöjd med den. Och svetsen jag använder är en gammal klenod. Det är en ESAB LDA 200 så jag nog det står, det ser ut som det 200. Och så på den sitter ett A10 matarverk. Jag har 0,8 tråd. Tyvärr så är det bara en liten rulle i den, men det räcker ganska länge hemma ändå. Och så har jag satt i ett Kempi GX 253 slangpaket på den här. Bara för att vi kör Kempi-paketen på jobbet. Vi kör Kempi-svetsar där. Så jag visste om redan innan att jag tycker att de sitter jättebra i handen. De är jättefina att jobba med. Så då provar jag inte, men jag hade säkert varit nöjd med någonting annat också. Så om man kan vända på den här utan att bränna sig. Så här har det blivit på de här. Det är inga utställningssvetsar, men de kommer duga hur bra som helst att sitta på en gruvtruck i Aitik och transportera gråberg.
ta lite till och se om det jämnar ut sig. Det är inte så mycket nu här. Så att jag vinner inte så mycket täthet i den här på att ta mer. Jag ska ta 1/2 millimeter till. Vi har tagit 1 millimeter hittills. Så ett varv till. Jag har ställt mig en bit bort och bara låter den gå. Jag har aldrig haft ett sånt här trassel i svarven förut. Jag tror nästan hela, ja typ härifrån och inåt har blivit en lång bit. Det är bara ett spån. Det bästa jag gör så att jag inte råkar starta den här. Stänga av matningen innan jag glömmer. Jag kan ju sälja som en peruk, det verkar vara inne med lila hår. Normalt sett hade jag ju använt en 22-års blocknyckel. Men jag har slarvat bort min, jag har letat efter den idag i typ en halvtimme. Jag har ingen aning om var jag har lagt den. Måste vara någon skurkare i farten. Keramikpasta. Det använder man om man inte vill att grejerna ska rosta ihop. Jag sa till mig själv att jag inte skulle sätta keramikpasta förrän jag är på jobbet. För jag vill inte ha keramikpasta på någonting som jag har i bagaget i min egen bil. Men nu är det för sent. Kanske är bäst så, annars glömmer jag bort att dra åt dem alls om jag inte gör det nu. De förra jag gjorde, de gjorde jag längre än de här. Original är ju längre. Det är bara för att det ska vara lätt att montera. Men problemet är att de blir för långa. För att de tar i. De krockar i den här andra delen. Den som kommer här, den har ju allt utrymme i världen och den där borta också. Men den här som kommer här och den som är där, de har inte det. Jag tror till och med har en bild från en maskin vi har på jobbet där man ser att den har tagit i här uppe. Så nu har jag gjort dem lite kortare. Jag kollar på de här gamla så ser man ju var den är sliten. Hur långt ner den är sliten så vet man ju hur långt efter den går. För den är ju sliten längre än vad den här är tjock. Så jag vet ju att det inte bara att den ligger mot där, utan den går ungefär så där långt. Så jag räknar ut att den här längden ska fungera. Och gör det verkligen inte det, då kan jag sätta M16 gängstång och få ihop grejerna ändå på jobbet. Så det är ingenting jag oroar mig över.
Vi kanske måste prova den här först nu. Innan jag säger att jag är färdig med den. Inga problem. Faktiskt, det är ju lättast kanske. Sätter ihop den som en del och slarvar jag inte bort något. Så jag tar på en handske så jag inte skär mig ändå. Man vet aldrig om man har missat någonting. Ja, det var en sån här i alla fall. Ja, det var allt i alla fall med det här avgasröret. Nu ska den tillbaka till Aitik och sättas på hyllan, så finns det när det går sönder nästa gång. Nästa gång som ni ser någonting med ett avgasrör här, då är det någonting i stil med en sån här fast i plåt. Men jag ska inte säga mer än så. Så det var allt för idag i alla fall.